Fem anledningar till varför du inte droppar fett. 1. När du väl tränar så tar du inte i. Ta i för att få adaption. Sitt inte med mobiltelefonen i legpressen. 2. Öka ditt totala energi-output. Rör på dig. Stå upp och jobba. Ta trapporna istället för hissen. Ni fattar grejen. 3. Se till att du har lite koll på ditt näringsintag så du inte ligger i ett alldeles för högt näringsintag kontra vad du förbränner. 4. Kvalitet på sömnen. Sjukt viktigt. Om den är väldigt oregelbunden och att du vaknar flera gånger per natt så kommer du att öka ditt stresshormon och minska ditt tillväxthormon, vilket du vill ha mer av för att förbränna fett. Sist men inte minst, kvaliteten på det ni äter. Äter ni skräp, belastar vi kroppen och vi blir mer toxic. Det försvårar vår fettförbränning. All love. Hoppas det här kan hjälpa er. Ta hand om er. Simple, but not easy.